Sara, du har skrivit en bok som heter Asteroiden och KG Johansson har skrivit en bok som heter Beatrice. Och i båda de böckerna, Asteroiden och Beatrice, så finns det en asteroid som träffar jorden. Hur stor är chansen att jorden kommer att träffas av en sån asteroid igen som utplånade dinosaurierna för typ 65 miljoner år sedan? Ja, nu är det ju så att det asteroiderna som beskrivs både i KG Johanssons Beatrice och i min bok Asteroiden, så visar det sig ju att asteroiderna är inga riktiga asteroider. Det vill säga att de är urholkade och inne där finns det främmande varelser. Men senast som en asteroid träffade jorden och allt liv blev mer eller mindre utplånat, det var ju för 65 miljoner år sedan då dinosaurierna var där. Och i din bok förekommer ju alltså asteroider som innehåller utomjordingar. Så det innebär alltså att om de kraschlandar så är det ju inte stenar utan då är det ju egentligen rymdskepp som kraschar. Ja, de kraschar ju inte. Men mänskligheten tror ju att det är någonting som är på väg att krascha. Och då gör det att det blir ett sånt här katastrofscenario eftersom man ännu inte vet vad det är som på väg mot jorden och som därför utgör ett hot. För det är alltid det okända, det man inte vet, som man är mest rädd för, eller hur? Ja, det kan vara det okända. Och nu för några dagar sedan där bokmässan började, så kom det en asteroid och passerade mellan jorden och månen förbi oss. Men det var aldrig någon chans för att den skulle krascha. Vilket var stor tur. Och månen är ju faktiskt en väldigt bra dammsugare ur asteroidsynpunkt eftersom den är en fjärdedel så stor som jorden så drar den åt sig alla främmande himlakroppar som annars skulle kraschat på jorden. Och funkar även Jupiter som det? Ja, det sägs ju att Jupiter fångar upp en god del av de himlakropparna som annars skulle ha kraschat på jorden. Och det är det som KG Johansson beskriver i sin bok Beatrice. Ja, du har ju också en katastrof med i din bok. Och vad är det? Ja, i min nya framtidsroman Rex Omega så har drivhuseffekten redan lett till en förväntad översvämningskatastrof där Nederländerna helt har lagts under vatten, vilket förstås har lett till den största flyktingkrisen i EUs historia. Och det formar bakgrunden för handlingen som är en stor politisk intrig där Sveriges kung helt oväntat blir huvudpersonen. Hur kan det ha sig att Sveriges kung blir huvudpersonen i denna katastrofscenario? Jag vill inte avslöja för mycket. Men en stor kontingent av nederländska flyktingar anländer till Sverige. Och kungen av Sverige förälskar sig i en av flyktingarna. Vacker dam. Och han vill hjälpa henne, men han vill också hjälpa flyktingarna, samtidigt som man börjar misstänka att hela
ärendet sköts från högerort på ett sätt som, ja, han börjar luska ut en intrig som delvis har att göra med kungafamiljen. Jag får inte avslöja för mycket, men det blir mycket spännande. Sandra, du har också beskrivit en katastrof. Det är där, den planeten som du beskriver, där är det en komet eller en asteroid som faktiskt slår ned på planeten. Kan du berätta mer om det? I min fantasy-trilogi Maktens tiaror så förekommer eldravinen. Och den första boken heter precis så, Bortom eldravinen. Och då har katastrofen redan inträffat. Alltså ungefär 400 år tidigare innan själva historien börjar. Och där är det så att Evendaboro var ett bördigt rike. Där fanns skogar, det fanns åkrar och det fanns allt möjligt. Men det kom en komet som träffade precis på en kontinentalspricka. Så att det sprang upp och blev en tiotals meter bred ravin full med glödande lava. Och en lavasjö där kometen hade gjort sitt största nedslag. Och det sköna Chikaboro och det sköna Evendaboro-riket försvann och förvandlades till Chikaboro-öknen. Så att där är nu helt öken. För det som hände var ju att där var en flod där kontinentalsprickan var. Och när kometen träffade precis där, ja, då försvann allt vatten. Det kokade bort helt enkelt av den här lavan som kom upp underifrån. Och alla andra floder som rinner ut där, alltså även det vattnet kokar bort. Och därför är det nu ett landskap där, Chikaboro-öknen, som faktiskt har drabbats av klimatförändringar. Sandra, kan du berätta lite mer om serien Maktens tiaror och varför du skrev den? Jag skrev den för att jag ville förstå världen som vi lever i nu, som är full med äventyr och kulturkrockar, fast vi kanske inte tänker på det. Det är därför jag har kommit på olika folk i min fantasy-trilogi som erkelsarianer, mateber, evendaborer, chikamarer och kobarashianer, och de är sinsemellan mycket olika. Och en klimatförändring som pågår nu i min fantasy-trilogi, det är Mögalirträsket som växer och hotar att utplåna hela kontinenten. Den växer väldigt sakta. Men det är ända tills Nikoforas hittar maktens tiaror. Det räcker med två av dem för att han ska slå ihjäl stenjättarna som håller tillbaka Mögalirträsket. För stenjättarna är människoätare och han tänker, de är onda varelser, de måste utplånas. Så han slår ihjäl alla stenjättar. Och vad händer då när det inte finns några stenjättar kvar som ska hålla tillbaka alla klippvarelser som förstenar allting i sin väg och träskmöglet? Jo, då börjar ju Mögalirträsket att växa allt snabbare och snabbare. Och du pratade ju om att du hade någon varelse som heter Träskäll. Kan du berätta lite om det? Det är lite lurigt att berätta om dem eftersom om jag berättar vad de har för syfte i fantasy-trilogin, då blir det en spoiler. Men jag kan berätta varifrån de kommer. Jo, de kommer ifrån 5 myror är fler än 4 elefanter. Japp, ni hörde rätt. Barnprogrammet 5 myror är fler än 4 elefanter. Jag såg en scen i dem där Magnus och Eva landar på planeten Fyrax i en rymdraket. Och så möter de utomjordingen Brasse där som har 4 armar. Han har 4 antenner på huvudet och så vidare. Men det var inte det som var det otäcka.
det otäcka var de där blinkande siffran 4, fyrarna. Alltså sönderfrätta siffran 4 med en naken glödlampa högst upp som blinkar. Och samtidigt så hör man den här musiken som man hör i filmen år 2001, ett rymdäventyr, alltså Sonnenaufgang ur Also sprach Zarathustra av Johann Strauss den yngre. Ja, detta här med att det kommer utomjordingar, det är ju det jag beskriver i asteroiden också. Och där är det så att vi har ju vant oss vid alla dessa här otäcka utomjordingarna som kommer och vill erövra jorden. Men i asteroiden så kommer de snälla utomjordingarna och vill hjälpa jordmänniskorna och rädda civilisationen och i det hela taget rädda mänskligheten. Men vad var det som hände där missionärerna kom till Afrika för att rädda de barbariska afrikanerna? Jo, det är samma sak som händer när rymdvarelserna kommer till jorden och vill rädda jordmänniskorna. Så boken beskriver ju lite olika scenarier. Huvudpersonerna kommer från Brasilien. Det är en parallell verklighet. Och det är årstal 1960. Men det är Brasilien som är den ena stormakten. Och så är det Sovjetunionen som är den andra. Och hela Skandinavien är alltså ett land med huvudstad i Uppsala. Och bland annat så är det ett kapitel som utspelar sig i Kiruna. Vår Kiruna-borna ondgör sig hela tiden över att dessa här byråkraterna som sitter i Uppsala, de förstår ingenting av Norrland. Och hela tiden så kommer utomjordingarna och ska infiltrera dem, men de behöver metall till sina robotar. Och därmed så börjar de att knapra i sig slagghögarna först. Och så går de ner i gruvorna och börjar knapra sig in under. Så Kiruna håller på att störta ned i ett slukhål. Ja, jag vet inte om du, Alf, ska berätta lite mer om din bok. Om Rex Omega. Ja, jag har nämnt hur klimatförändringar leder till politiska kriser som ligger till grunden för boken Rex Omega. Men det finns en annan inspiration också som kanske ligger närmare, ännu närmare Sverige, nämligen själva kungen och monarkin vi har. För några år sedan kom boken Den motvillige monarken som handlar om kung Carl Gustav. Och då blev det mycket debatt igen om frågan monarkins vara eller icke vara. Och när jag blev intresserad för det och började titta på bilder av kungen så tänkte jag, han ser så olycklig ut som han ville vara någon annanstans. Och då jag fick impulsen till att skriva en bok, tänk om en framtida kronprins helt enkelt vägrar bli kung. Och det är det som också händer i Rex Omega, att den framtida kungen bara säger att han har tappat tron på systemet. Det är meningslöst att vara kung. Han vill hellre bli astronaut. Men så då hamnar han i en personlig kris. För med klimatförändringar och flyktingar som han vill hjälpa så måste han välja. Ska han följa sitt hjärta? Eller fortsätta vara kung och försöka hjälpa landet? Eller kan han på något sätt hjälpa bägge? Och det är hans personliga utmaning i den här historien. Ja, det är ju alla människor blir ju personligt utmanade i våra böcker. Och de tre systrarna som är huvudpersoner i asteroiden, de kommer ju från Brasilien. Och det blir alltså inblandade med utomjordingarna på tre helt olika sätt. Och det får ni läsa om i asteroiden.
Och Sandra berättar lite mer om den här boken som är översatt till engelska som du har. Maktens tiaror är alltså en fantasyroman som påminner lite om Game of Thrones, men färre karaktärer att hålla reda på och betydligt mer, som jag sa, äventyr. För först Nikoforas, han söker efter maktens tiaror som jag har gjort en skalenlig modell av, som jag just nu har på huvudet. Det är osårbarhetens tiara. Den tillverkade jag för 30 år sedan. Men när han finner de här tiarorna, då blir han korrumperad av deras makt. Hans syster Fenestra ger sig också iväg på ett äventyr. Hon ska försöka finna visdomens nyckel som förhoppningsvis ska hjälpa hennes väninnas lillebror. Men på vägen så hittar hon en flicka, Titiona, som suttit inspärrad hela sitt liv. Och om hon då försöker befria henne, ja, då måste hon ju ta med sig flickan upp i bergen. Hur ska det gå? Och i tvåan så får vi veta hur Fenestra ska försöka rädda ett helt folk från utplåning. För Nikoforas, hennes bror, har beordrat att alla i skogens folk ska utplånas för att han tycker att de utgör ett hot. Och i den tredje boken, där blir det ett fullskaligt krig mot både Mateber och Chikamarer. För Nikoforas har ju blivit fullständigt maktgalen. Och hur stoppar man någon som har osårbarhetens tiara, råstyrkans tiara och läkedomens tiara på sig sammankopplade? Det är därför de heter maktens tiaror. Man blir helt oövervinnerlig. Hur stoppar man en sån? Finns det ens någon chans? Alltså, hur gör man med maktens män idag? Det här är Bolsonaro och Trump och, som liksom hittar på en massa dumheter. Liksom Bolsonaro bränner ner skogen i Brasilien och han säger att ja, det är olyckor, att bönder liksom tappade kontrollen över elden. Ja, men varför väntade han då med att skicka militären för att släcka den? Man fattar ju direkt att han liksom vill bli av med skogen där. Och skogens folk i min fantasyroman, ja, men de finns i verkligheten också. Det är ju de som får sin skog nedbränd i Brasilien just nu. Så att mångt och mycket i min fantasy-trilogi finns i verkligheten. Ja, helt till slut så vill jag bara tala om att vi har lite roliga namn på våra fantasifigurer. Till exempel den här premiärministern i Sovjetunionen, han heter Pissi Vildensjö. Och han som är president i Brasilien, han heter Moneto. Så det är ju passande namn. Och jag tror vi ska tacka för att vi har fått lov att vara här på scenen och framföra lite historier runt det vi har skrivit. Och speciellt om katastrofer. Och om ni vill titta lite närmare på våra böcker så är vi i monter A0152 där borta. Tack. Tack så jättemycket.